Tjena, Otto här. Idag ska vi prata Intellego-härvan. Vad har hänt och vad är mina tankar kring det? Häng med. Och det jag tänkte gå igenom idag, det är anklagelserna som är riktade mot Intellegos vd Claes Lindahl kring bedrägeri, svindleri, bokföringsbrott. Jag tänkte gå in på vad media skriver och händelserna som har varit sedan han greps. Jag tänkte gå in på huruvida det finns något hopp kvar för aktieägarna eller min syn på det hoppet. Jag tänkte prata lite grann om vilka rättigheter aktieägarna har i processen framåt. Jag tänkte prata om min syn på de nästa stegen i den här processen. Och sen gå in lite grann på min tes kring vad som har drivit situationen till vad den är idag. Jag gör det för att jag känner enorm empati och sympati med alla aktieägare. Jag känner mig själv lurad i det här och jag vägrar tro på allt som insinueras och tros negativt kring bolaget. Även om jag är otroligt kritisk och anser att det är inte konstigt att bolaget har hamnat i den här situationen. Men vi tar en punkt i taget så ser vi var det landar. Ja, låt oss börja med det som är nästintill uppenbart. Då börjar vi titta på en tidsaxel. Om vi går tillbaks till när bolaget rapporterade sitt Q2-resultat den 27 augusti så kommunicerar man också att man satte nya finansiella mål. Sen dröjde det bara 2 veckor den 12 september till att bolaget annonserade att de hade redan nått de uppdaterade finansiella målen. Och det här är ju högst märkligt att man den 28 då höjer målen och inte redan vet vad som är på gång. Men 2 veckor senare så höjer man målen. Sen går kvartalet och då har jag ritat in brytpunkten för när Q3 tar slut och Q4 börjar. Och då i början av Q4 så kommer man med en affär och pratar om en Juvio-order på 22 miljoner euro. Det visar sig sen i rapporteringen att bolaget då har inkluderat den här Juvio-affären i Q3-resultatet. Så trots att den var kommunicerad i början av Q4 så är den alltså med i Q3. Och därmed så kan man ju göra en sekvensanalys av kommunikationen. Att om bolaget nådde sina finansiella mål den 12 september då måste ju den här affären, Juvio-affären, gjorts innan 12 september. Men kommuniceras långt senare. Och det gör ju affären då till en uppenbar efterhandskonstruktion. Kommunikativt så stämmer det inte i sekvens. Utan man borde väl först då annonserat en stor order. Följt av att man har nått målen. Och det är det här som anmälningar och så vidare har baserats på till Finansinspektionen, är min förståelse. Och då är det ju uppenbart att många förstår att det här hänger inte ihop. Så det är väl det mest uppenbara kring brottsrubriceringen när man läser media. Ja, och tittar vi då, vi går tillbaka till en bild som jag delade i mitt förra klipp. Hur Q3 såg ut i termer av produktmix. Och den innebär ju egentligen att de här 243 miljonerna är det som är en kund som heter Moviomed. En distributör för hårdvaruutrustning inom desinfektion, den här typen av robotar. Att utan den affären så hade bolaget inte kunnat nått sina finansiella mål. Och då blir ju hela den ordern och hela den affären ifrågasatt. Och jag sa även i mitt förra klipp att eftersom vi inte vet så mycket om produktmixen i Q1 Q2 så väcker ju även Q3-rapporten frågetecken kring Q1 och Q2. Nu har vi inte sett någonting i
åklagarens uttalanden, om det finns någonting som är märkligt kring ytterligare hårdvaruaffärer. Men vi kommer till vad som utöver den här Movie Med-affären ser märkligt ut då. För då behöver vi gå in och titta på dosimetrarna. Det som de flesta investerare, antar jag, har haft sin tro i. Att det här är ett patent som är högst relevant för ett teknikskifte som driver kostnadseffektivitet och utmanar befintlig teknik för att mäta UVC-strålning. Alltså på ett billigare sätt med enkla dosimeterkort. Och den försäljningen har ju de flesta av oss hoppats då ska ligga kvar som en potential framåt och inte är förenat med någon typ av bedrägeri, svindleri eller motsvarande. Men då om vi börjar zooma in lite grann på vilka upplägg bolaget har haft för att finansiera sin verksamhet. Då gick man ju ut i mars här från EKN, Exportkreditnämnden, med en artikel där man skriver om Intellego. Man har ju alltså ingått ett samarbete med EKN som hjälper tillväxtföretag med finansiering. Och EKN har ju då varit en partner i det här. Nu har vi ju inte haft transparens i exakt vilka kunder och vilken typ av produkt som har legat mot EKN. Men det har ju nu kommit fram då genom ytterligare polisanmälningar. Så att det som många trodde, det var att dosimeteraffären har en relevans i ett samarbete med Henkel. Nu visar det sig att Henkel inte stod för någon vidare försäljning under året. Men däremot så kan man härleda i rapporten att en kinesisk aktör som heter Likang verkar stå för en del av omsättningen. Och nu har det alltså framkommit här i utredningsarbetet och genom polisanmälningar att Exportkreditnämnden och Svensk Exportkredit har lämnat in då en polisanmälan mot Intellego om misstänkt bedrägeri. Och sen finns det press som skriver att det här handlar om den kinesiska samarbetspartnern Likang. Och då riktas ju även misstankarna mot grundaffären, dosimetrarna och det här Likang-samarbetet. Och det här är ett utdrag från polisanmälan. Och det finns många personer där ute som gräver och begär ut offentliga uppgifter. Och då är det mycket som är maskerat i de här texterna. Men i den här anmälan då från Exportkreditnämnden och Svensk Exportkredit så har man en misstanke om att fordringar som är garanterade av EKN kan vara så att man har blivit vilseledda av Intellego att ställa ut de här garantierna. Och så här formulerar sig normalt inte en myndighet om de inte har hittat någonting som tyder på att det finns oegentligheter i upplägget med Likang då i det här fallet. Så att helt plötsligt så ifrågasätts ju inte bara en hårdvaruaffär i Q3 utan här ifrågasätts ju också grundaffären ur ett dosimeterperspektiv. Ja, och i mitt eget grävande för att det är en del av min process i den här härvan så har jag försökt komma fram till om de här regulatoriska förändringarna i Kina, om de stämmer eller inte. För Intellego har ju sagt att de ser att produkten dosimetrar och framförallt i Kina då skulle vara relevant på grund av nya statliga regulatoriska förändringar som träder i kraft i Kina under 2026. Och då har jag grävt mig fram till kinesiska dokument. Nu är det ju inte hur lätt som helst att förstå vad man läser, men med dagens AI-stöd så går det att hitta material. Och jag har hittat en branschstandard för rengöring och desinfektion av miljöytor i vårdinrättningar i Kina.
Och den här är publicerad i somras. Det är en riktlinje som har ett standardnummer enligt några kinesiska rutiner. Den träder i kraft från 1 februari. Det är Kinas nationella hälsokommission som är ansvarig myndighet. Syftet är att reglera hur sjukhus och andra vårdinrättningar ska hantera rengöring och desinfektion av ytor för att förebygga smittspridning och säkerställa hygien. Kort sagt är det en uppdaterad och mer omfattande standard som styr praktiska rutiner för hygien och smittskydd i vårdmiljöer. Jag har tagit hela den här standarden VST 512 2025 och så har jag även analyserat den med hjälp av AI. Och då kommer jag fram till, eller AI kommer fram till att den gäller från 1 februari 2026. Det är en uppdaterad nationell standard för rengöring och desinfektion av miljöytor inom vården i Kina. Det är en standard som kräver mätbara, verifierbara metoder för att kontrollera om desinfektion verkligen är utförd korrekt. Dokumentet nämner inte UV, LED-UVC eller dosimetrar. Nämner heller inte någon specifik metod för ljusbaserad desinfektion. Standarden i sig är teknikneutral. Men standarden är alltså tydlig i att den handlar om skärpta rutiner kring rengöring och desinfektion. Ja, låt oss titta på vad bolaget också kommunicerar kring Likang. Det här kommuniceras alltså dagen innan Claes blir gripen. Det här kom måndagen den 17 november. Och här står att Likang fortsätter att köpa Interlegos standardiserade UV-dosimetrar. Och att samarbetet går bra inför den här regulatoriska förändringen. Och man har även data kring hur väl dosimeterna mottagits i tester på sjukhus då. Så här vet man ju liksom inte riktigt om vi har ett bolag som är ifrågasatt utifrån sin kommunikation och en kinesisk standard. Så de bygger ju det här oavsett på en regulatorisk förändring som är sann. Men Interlegos roll i den förändringen, den blir ju ett frågetecken. Och de har jag även tittat på vd Claes själv. Och det här är inlägg från LinkedIn där han har varit aktiv. Och eftersom Claes nu är gripen med de anklagelser han har, så bör man ju som läsare och lyssnare ta i beaktande att antingen så far han med osanning, eller så far han delvis med sanning, eller ja, det är ju otroligt svårt att veta nu hur mycket man överhuvudtaget kan lita på Claes Lindahl. Han skriver själv att han har träffat Likangs chairman, vilket då är styrelseordförande. Och att det går i rätt riktning tillsammans med Likang. Han skriver också i flera kommentarer att de som hävdar att produkten inte skulle fungera, påtalar han att den faktiskt är, att han ser en ökad efterfrågan i den kinesiska hälsovården. Så att om EKN och Svensk Exportkredit nu misstänker att det är något skumt med den här affären, då finns det ju en risk att hela det här upplägget också är en bluff. Då har jag hittat en video som jag tänkte dela, och då bör lyssnaren också ta i beaktande att videon är delad av Claes på sin LinkedIn. Men vi spelar videon så får vi se vad man känner och tror och tycker när man ser den. 近些年，紫外线消毒技术的发展日新月异 ，LED、脉冲、机器人等技术的发展，弥补了供灯原有痛点，扩大了紫外消毒的应用场景，受到各级医疗机构的欢迎，广泛应用。
但在临床实践中，现行法规的缺失和产品限制导致紫外线消毒效果无法实现闭环监测，带来风险隐患。为此，上海利康消毒高科技有限公司推出了利康空间紫外线强度卡、紫外线剂量指示卡，剂量加强度双管齐下，让紫外监测精准化、可视化。其中，利康空间紫外线强度卡独创的90微瓦、70微瓦双色块设计，让结果判断更直观、更精准。经过国内3甲医院临床验证，其准确性与可靠性具备坚实保障。上海利康创新提出254纳米紫外线剂量概念，针对低、中、高水平效果的辐射剂量制定比色模块，对消毒效果进行监测。产品自带背胶，便于粘贴放置在各类物体表面。紫外线剂量指示卡是确保最佳紫外线消毒结果的重要工具，可帮助操作人员确定通过规范测量剂量，定位临床死角，优化运行效率，并构建一套完整的消毒操作与效果验证体系。紫外剂量指示卡已在国外广泛检测验证，产品经国内第三方检测中心与医疗机构临床验证中，产品变色合格率为100%。后续上海利康将逐步推出适配 LED、脉冲、222纳米等多种紫外灯源的检测产品。Ja, videon kommer alltså från Claes Lindahls LinkedIn-konto. Det är ju en väldigt sofistikerad bluff om det inte här skulle stämma eller vara sant när vi har en regulatorisk förändring. Vi har en film inspelad på kinesiska som känns autentisk. Jag har gjort översättningen med hjälp av AI, så i originalfilmen så finns det en kinesisk text och bild, men den svenska texten är någonting som jag har gjort en översättning med hjälp av AI-verktyg och lagt in den över filmen, så att säga. Så jag är tydlig med det. Men den finns fortfarande på Claes LinkedIn, så det går att klicka sig fram till den länken för att se originalfilmen. Ja, så vad är sant? Vi indikerar så tro att vi har dosimeterförsäljning via Likang. Vi har kreditsäkra Ring N via EKN och Svensk Exportkredit som nu har polisanmält Intellego för att de misstänker någonting vilseledande i upplägget kring den här motparten. Vi vet ju inte så mycket om den här anmälan mer än det som står här. Men det är ju väldigt spännande att se om hur mycket substans det finns i Likang utifrån det här läget. Ja, det vi också vet, det är att revisorn här, Deloitte, har också lämnat in en polisanmälan relaterat till bokföringsbrott. Och det här hänger ju ihop med de misstankar som jag redan har berättat om, eftersom misstanken om grovt svindleri gäller bolagets pressmeddelanden, där jag berättar i början av klippet kring det här Q3 och Juvio Moviomed-affären. Och pressmeddelanden som anger en viss intjäning, vi pratar om det här hur man har nått sina mål då, de ska ju baseras på bokföringen. Och då är det inte så konstigt att Deloitte kommer med en polisanmälan om bokföringsbrott, eftersom de då med stor sannolikhet ser exakt detsamma som åklagaren och alla andra som har följt de här pressreleaserna och den slutsats man har dragit kring det. Så den polisanmälan är ju inte speciellt konstig, och den bekräftar väl egentligen också att revisorn här tycker att det ser konstigt ut. Det tar oss in på hoppet. Finns det något hopp? Låt oss prata om det. Ja, och då har styrelsen agerat. Där
en före detta styrelsemedlem som alltså satt i styrelsen när Claes blev gripen, Jakob Laurin. Han är nu acting CEO. Och då har man kommunicerat att man har engagerat KPMG för en oberoende utredning. Man säger också då att man har entledigat Claes från vd-rollen och uttryckt det som att det inte finns möjligheter för Claes att komma tillbaka till bolaget oavsett utfallet i rättsprocessen. Så nu är det Jakob som är interims-vd och KPMG sitter då med uppdraget att gå igenom allting. Där huvudsyftet är att få klar någon typ av genomlysning innan den 5 december. Eftersom det är då också Nasdaq-börsen kommer att initiera sin process för att fatta beslut om avnotering. Så det här är det lilla hopp som aktieägarna har att KPMG kommer med en rapport som tydliggör frågetecken. Det man behöver vara uppmärksam på här också är att det är styrelsen som har tillsatt KPMG. Och har man inte förtroende för styrelsen så finns det ju anledning att ifrågasätta processen oavsett. Men egentligen så har ju inte styrelsen något val. Det här är ju det de kan göra för att få en bättre insyn med andra ögon hur läget faktiskt förhåller sig. Så det är väl en förväntansbild som alla sitter med och ser vad KPMG faktiskt kommer fram till. Där man har lovat att också kommunicera resultatet av den genomlysningen. Sen har en annan styrelseledamot, Johan Möllerström, har uttalat sig i Dagens Industri. Nu är den här texten bakom betalvägg så jag har inte återgivit den i sin helhet av upphovsrättsliga skäl. Men jag har gjort ett urval som är avvägt för att inte passera gränsen för vad som är olämplig överträdelse av återgivning. Lyssnaren uppmanas att ta del av originaltexten och jag kommer lyfta fram några delar som jag tycker är väldigt intressant. Och det är att styrelsemedlemmen här nämner samarbetet med Likang som centralt. Att man har skrivit ett avtal sedan tidigare. Att teknologin är utvärderad på många sjukhus i Kina. Han vill inte uttala sig om hur många. Och att det ska köra igång fullt ut och se väldigt positivt ut. Och så får han frågan om han har varit på de här sjukhusen eller sett de här mängderna dosimetrar. Det har han inte, men hänvisar då till Greg Batchelor som är styrelseordförande som då kan verifiera det. Det betyder alltså att styrelseordföranden har varit i Kina och träffat Likang. Och det är också det som den här styrelsemedlemmen Johan Möllerström meddelar media. Han pratar vidare om det här EKN-garantierna och bekräftar ju att man har haft ett samarbete med EKN och Svensk Exportkredit. Och därmed så är han transparent med någonting som inte har varit tydligt innan. Och att han ser det som en bra hjälp. Att han har använt det i andra bolag tidigare. Så att det bekräftas ju här att man har använt det upplägget. Ett upplägg då som nu är polisanmält av EKN och SEK. Han får också frågor kring Henkel och medgiver att han har träffat Henkel. Och att de tyckte att produkten var väldigt, väldigt relevant för deras verksamhet. Vilket ska stå i kontrast till att en journalist på Dagens Industri också har kontaktat Henkel. Sven Nordenstam här. Han har fått svar från Henkel att det finns inget kommersiellt avtal och att de utvärderar och bevakar situationen.
Och att det finns ju något typ av partnerskap, vilket har bekräftats tidigare. Men att de inte vill kommentera eller spekulera kring eventuella konsekvenser för samarbetet mellan bolagen. Så att det är väl också en gnutta hopp om att det finns en affär som är relevant, även om Henkel inte bekräftades i siffrorna för året. Och Likang nu är ifrågasatt av Exportkreditnämnden. Har vi något mer hopp? Här är Jakob Laurin, den nya interim-CEOn. Och han säger ju också då att ta ansvar är en betydande utmaning. Men han är övertygad om att de ska kunna navigera igenom detta tillsammans och komma tillbaka starkare. Jag uppmanar återigen att läsa artiklarna i sin helhet, eftersom det här är plockat ur sin kontext, och det gäller även Affärsvärlden som har intervjuat honom. Vad är dina tankar kring veckans händelse? Jag tror man får skilja på sakerna. Rättsläget med vdn har jag ingen koll på, det får ha sin egen gång. Men vi har en marknad som är fantastisk, som vi tror väldigt mycket på. Jag tror det är ett bra och spännande bolag. Nu måste vi sätta oss ner och se hur vi får förtroende. Jag tror inte att det är en quick fix. Återigen, texten är bakom betalvägg. Jag återger inte helheten. Jag plockar saker ur sin kontext. Du måste själv läsa hela artikeln. Det är min absoluta uppmaning. Och då blir även Dagens Industri och Affärsvärlden nöjda med både mig och dig. Givetvis. Och det är liksom att vi har ett hopp nu som handlar om vad en styrelse som har haft ett ansvar för bolaget säger. Vilket gör att man i sig då kan givetvis ifrågasätta det också. Ja, då går vi vidare till vad aktieägarna då har för legala möjligheter i den här processen. Förutom att avvakta styrelsens arbete med KPMG eller KPMGs arbete för att genomsyra affären utan styrelsens involvering, skulle man väl tänka då. Då säger åklagaren som också enligt media har varit nedringd av oroliga, upprörda, ledsna aktieägare. Och då har åklagaren gått ut och sagt att Interlego skulle kunna kräva skadestånd för aktieägarnas räkning. Alltså själva bolaget. Det här får anledning att komma tillbaka till hur den här typen av processer går till. Om jag ska förklara det så enkelt jag kan, så det åklagaren säger är att han har väldigt mycket fokus på de brott som uppenbarligen Claes Lindahl har gjort med den här bedrägeri, svindleri och bokföringsbrott. Han har indikerat att det kan komma att fler personer kan komma att omfattas av den utredningen. Och han säger i min förståelse också att ta med aktieägarnas skadeståndsanspråk kopplat till den processen, att det blir inte bra för utredningen. Alltså att man bör separera de två frågorna. Det här är min tolkning av hur han uttrycker det. Och det stärks ju av att han här går ut och säger i media att vad aktieägarna har för möjligheter. Då säger han ju också vad han inte kommer att titta närmare på i den här processen. Thomas Hertz heter åklagaren. Det syns på bilderna här. Ja, låt oss gå vidare och titta på vad nästa steg då är. För att hjälpa lyssnaren i tankearbetet. Mitt råd är givetvis att följa utvecklingen. Precis som jag gör. Jag tror att de flesta aktieägare är intresserade av att följa utvecklingen. Min tanke är att skilja på de olika sakerna. Alltså vi har en rättsprocess mot vdn som kan tänkas innefatta fler personer, vet vi inte än. Den rättsprocessen är ju inte avgjord förrän någon är dömd och fått chans att försvara sig i rätten och även överklaga och så vidare. Så det här kommer ju ta väldigt lång tid att röna ut hur skyldig Claes Lindahl är i det han har gjort. Sen är det ju väldigt uppenbart för marknaden delar av det här enligt vad
media skriver och även min analys av det. Men han ska ju ha samma chans som alla andra att försvara sig. Ansvarsfrågan utöver vd. Dels om någon innefattas av rättsprocessen i slutändan, då avgörs ju det den vägen. Men det som eventuellt inte avgörs i en rättsprocess, som åklagaren också är inne på, vad aktieägarna har för rättigheter, det är ju långt ifrån avgjort det också. Man behöver nog skilja på de här två, för att vilka som eventuellt då blir med i rättsprocessen kan ju faktiskt skilja sig från de som aktieägarna anser också bär ansvar. Så den ansvarsfrågan utanför vd, den är ju inte heller avgjord. Men jag tror man behöver skilja på de två frågorna, eftersom åklagaren har sagt att han skiljer på de två frågorna. Vi behöver också se värdet av den här KPMG-analysen. Vi har ju inte sett den än, som ska tas fram då senast den 5 december. Man bör ju läsa och ta del av den för att skaffa sig en uppfattning. En väldigt viktig punkt i det här är ju bolagets förmåga att överleva. Nu har ju medel omhändertagits i något som kallas för kvarstad hos åklagaren. EKN-pengarna på 130 miljoner, de ska ju förverkas genom brott för att de har varit, man har erhållit dem genom ett brottsligt upplägg då, eventuellt. Och sen har man ju också tagit 100 miljoner för en framtida företagsbot. Att bolaget kan operera hänger ju på att de faktiskt har ett kassaflöde och pengar på banken. Och här, beroende på vilka siffror vi kan lita på, så verkar det finnas lite pengar kvar i bolaget. Och man har även fått in pengar via en riktad nyemission. Sen är frågan hur länge man får behålla de pengarna, men jag ska inte spekulera i det. Men bolagets förmåga att överleva, troligtvis hänger det ihop med också med KPMG-analysen. Men det kommer också hänga ihop med vad kunderna, huruvida de hoppar av det här eller om de fortsatt tror på det här. Om det finns kunder, det vill säga. Men återigen, bolagets förmåga att överleva, det vet vi inte. Oavsett om bolaget är noterat eller onoterat, så är det också en separat frågeställning. Här är ju inte beslut taget än. Och det innebär ju eventuellt inte dödsstöten att vara onoterad. Det är ju pengar in som är en brist på pengar in som är dödsstöten. Men att vara onoterad och få ordning på den här affären, om det nu är så hälsosam som bolaget har gjort gällande, då är det ju inte någon fara att vara onoterad under några år för att sen komma tillbaka på börsen igen eventuellt när man har styrt upp allting. Men det är någonting som vi inte vet vad Nasdaq beslutar sig om, beroende också på utfallet av den här processen vi ser framför oss nu då. Oavsett så kommer ju värdet av bolaget att vara betydligt lägre när vi har gått igenom den här processen. Så att aktieägarna kommer ju lida av det här. Men för den som är långsiktigt troende och att bolaget faktiskt har någon som helst chans att växa den här affären på något sätt, så bör man fortfarande skilja på det och huruvida man är noterad eller onoterad. Och sen har vi en fråga då. Hur kunde så många missa detta eller låta sig luras? Vi pratar om en styrelse, vi pratar om revisor, vi pratar om vad som kallas för en certified advisor som alla bolag på börsen behöver ha på First North. Vi pratar om runt 18 000 aktieägare. Det är ju intressant börspsykologi kring förhoppningen om att göra snabba klipp, ha identifierat ett teknikskifte. Och här är det ju faktiskt så att man ska kunna lita på bolagen, deras bokföring och deras utsagor. Det är hela börsen bygger på det. Men tyvärr så kan man inte lita på alla bolag och då måste man bevaka dem väldigt djupt. Och även de som har bevakat det här bolaget nära har ju låtit sig luras. Likväl så det finns de som har sett indikationerna och sagt håll er borta från Intellego. Så det är väl en läroresa för de flesta. Men jag tycker inte att någon ska känna skam. Därför att vi kommer alla från olika tankar och bakgrund till vår riskbenägenhet, vår kunskap, förståelse och erfarenhet.
Och det enda man kan göra är att antingen så lägger man sina pengar och sparkapital i fonder eller säkra placeringar. Eller så bestämmer man sig för att bli bättre på den här sporten och verkligen sätta sig in i bolagen. Men inte ens det verkar ju alltid hjälpa då. Så att det är väldigt många intressanta frågor kring hur börspsykologi och hur drömmen om större pengar och så vidare, hur det påverkar den i det här. Slutligen var min tes, jag kan gå tillbaka till vad jag har sagt under resans gång. Min tes under åren som jag har bevakat det här bolaget, jag har sagt det flera gånger att jag inte tycker att Claes har varit lämpad som börs-vd. Jag föreslog redan 2023 ett vd-byte. Trots det så hängde jag i för att jag hade en förhoppning och en tro om att styrelsen skulle styra upp det med vdn. Men nej. Min tes bygger också på de vittnesmål jag får nu. Det är ju givetvis ledsna människor som hör av sig till mig också och söker stöd och förståelse i vad som har hänt. Claes verkar vara känd för att vara lynnig. Det finns ett humör där. Hela hans liv har kretsat kring det här bolaget och vad han vill åstadkomma. Han verkar enormt målmedveten. Han verkar också ha en egen syn på vilka regler som gäller. En bild av en oskolad entreprenör träder fram allt mer. Min tes har ju också varit att styrelsen då inte har byggt en väl fungerande organisation kring Claes. Och de har inte tagit de här kommunikationsproblemen eller Nasdaq-boten riktigt på allvar eller hållit tillbaka Claes när han gör de här kontinuerliga övertrampen. Det är också ett av skälen till att jag lämnade hela innehavet när jag tyckte att det blev övervärderat efter Q2-rapporten. Nu återinvesterade jag en del på grund av en lägre värdering. Jag blundade då för vissa av de här farhågorna trots att det var min tes och det beror på min egen riskprofil mer än någonting annat. Bolaget har en relevant produkt. Det har jag kommit fram till i mina analyser. Jag kan inte tänka mig att den här Likang-videon är en bluff när jag tittar på den om och om igen. Men jag är osäker, precis som alla andra, för man vet inte längre vad man ska tro. Men jag har varit väldigt tydlig med att jag tycker att Intellego överdriver affärsläge och potential. Jag gjorde en studie om desinfektion i världen och där såg det ut som att Tyskland hade kommit långt. Kina var på väg att implementera det här, men i stora delar av världen så är det inte reglerat. Jag gjorde också en studie kring härdning och kom fram till att Henkel skulle stå för en ganska liten, liksom en relevant men inte en så stor andel av potentialen som bolaget gav gällande. Det här var också saker som gjorde att jag blev mer försiktig, drog öronen åt mig. Magkänslan sa att bolaget överdriver. Och mycket riktigt, de här höga kundfordringarna och tillhörande betalningsvillkoren, de förklaras ju inte tillräckligt väl i marknaden och det har jag ju återkommit till under hela resans gång i mina nyhetsbrev och i mina klipp. Jag har ju försökt på att driva någon typ av lobbyverksamhet men har inte kommit igenom i de frågorna. Den här Juvio-affären med hårdvara, den har inte förklarats, tycker jag, tillräckligt väl för marknaden, vilket gör att den som i sin helhet som misstänkliggörs eller frågasätts den affären. Och det ser vi nu att det är helt uppenbart med den här Moviemed-affären. Så att, ja, signalerna de fanns ju där definitivt. Min tes idag, Claes är inte dömd för någonting, men jag tror att hans impulsiva, rastlösa dosimetertro drev honom till potentiellt då, han är inte dömd för någonting än, men potentiellt till kriminella handlingar. Att han blev förgiftad av sin egen dröm. Det troliga är att han också ville driva upp kursen för att göra förvärv av verksamhet med stabilare kassaflöde. Och det är ju också åklagarens tes, eller var åklagarens tes initialt, som man säger att han delvis har fått bekräftat. Och bolaget har ju också bekräftat förvärvsambitioner och de har tagit in kapital och adresserat att de vill göra förvärv. Så att den tesen är väl inte märklig.
Claes förnekar ju enligt sin advokat brott. Och det betyder ju givetvis att han själv då troligtvis inte anser att han är skyldig, eller att han så givetvis försöker komma undan så lindrigt som undan. Men det kan också vara så att han själv kanske inte ens förstår att det han gjort är brottsligt. Det är min tes idag, att han tror så mycket på bolagets potential att han i sin profil då har gått över regler som han aldrig har blivit skolad till att förstå. Och också så tror jag faktiskt att styrelsen har vaknat i 11:e timmen och inser att Claes inte kan vara kvar, hur den här rättsprocessen än slutar, och därför har de avsatt honom. Och jag tror också de inser att deras eget arbete har haft enorma brister. Och att anlita KPMG och delmarknaden, att grundaffären är sund för att få det bevisat, det är nog deras enda räddning just nu. Det är min tes här idag. Ja, det är vad jag ville förmedla idag. Jag vill också säga att jag kommer fortsätta att följa utvecklingen. För vi är många som behöver processa det här och behöver stödja det här och lära oss någonting av det här. För att också se hur det faktiskt står till med affären. En sak vet vi, kineser finns.